Ja, det är väldigt många av er som skriver in till oss på frågelådan och undrar varför man får hicka. Hanna från Åhus och Ibben från Skara är några som har skickat in den här frågan. Och faktum är att våra forskare inte riktigt vet varför vi får hicka. Så här mycket vet de i alla fall. Att vi har en muskel som sitter här. Den heter diafragman eller mellangärdet. Den här muskeln drar ihop sig i ett ryck. När den gör det så sugs det ner en massa luft snabbt genom strupen här uppe. Då hajar struphuvudet till och stänger sig snabbt. Struphuvudet, som också har stämband i sig, låter väldigt speciellt när det stängs med en massa luft i sig på väg neråt. Det är det som gör att hicken låter som det gör. Så att det är lite förklaringen till varför en hick låter på ett visst sätt. Men varför man får hicka, ja, det vet man inte riktigt.